Onsdagen den 5 juli 2017. Det har blivit dags för eftersnack i Expressen TV. Varmt välkomna till Gotland, Visby och till Almedalsveckan 2017. För bara någon minut sen avslutade finansminister Magdalena Andersson sitt första tal någonsin på Almedalsscenen. Vi ska nu analysera det och vi gör det med Expressens och landets främsta politiska kommentator. Välkommen upp på scen, KG Bergström. Ja, KG, hur klarade hon sig? För att vara debutant i det här sammanhanget tycker hon klarade sig utmärkt. Om det sen berodde på en skicklig talskrivare eller på henne själv, det spelar egentligen ingen roll. Alla partiledare har talskrivare och jag tyckte att det var en smart utgångspunkt att starta med hennes resa till Östtyskland och hennes lilla bidrag till demokratikampen där som hon sen runde av med. Men man kan samtidigt konstatera att de senaste dagarna har vi nu fått två totalt olika Sverigebilder. Jan Björklund och Annie Lööf har talat om klyftorna, om det ökade klassamhälle som Socialdemokraterna skapar. Medan Magdalena Andersson, surprise, surprise, snarast skönmålade Sverige och såg Sverige som ett internationellt föredöme som vi ska exportera. Kommer vi att få höra henne som partiledare någon gång på den här scenen, tror du? Med tanke på att vi för några år sedan fick en partiledare som var ordförande i Metall och som ingen i normala fall hade kunnat förutse, så tänker jag inte säga någonting tvärsäkert. Men jag tvivlar. Det var ju några påhopp på allianspartierna i det här talet. Vad säger du om dem? Ja, hon var ju tvungen att gå ända tillbaka till början av 90-talet då för att verkligen då ge ett intryck av hur ansvarslösa de är. Det hör man inte längre så ofta att man går tillbaka så långt, men det gjorde hon. Och hon är ju en, för att vara finansminister, en ovanligt polemisk, ovanligt partipolitisk finansminister. En del sådana har liksom lite grann ställt sig ovanför den futtiga partipolitiken. Det gör aldrig Magdalena Andersson. Hon sa också att Anna Kinberg Batra vill ge Sverigedemokraterna ett avgörande inflytande i svensk politik. Är det en korrekt bild? Nej, det är inte en korrekt bild. Hon har sagt att hon är beredd att diskutera i riksdagens utskott. Men det intressanta här var det att attacken på Moderaterna, som ju borde vara huvudmotståndaren då, den kom närmast i förbigående för att landa i en generalattack på Sverigedemokraterna. Så man skulle nästan kunna få intrycket att det är Sverigedemokraterna numera som är Socialdemokraternas huvudmotståndare. Det är ju logiskt därför att Sverigedemokraterna enligt opinionsmätningen är större. De har 20%, Moderaterna 15-16%. Och vad värre är för Socialdemokraterna, enligt någon färsk undersökning så är Sverigedemokraterna störst bland arbetarväljare. Någonting som svider värre än det kan jag svårt att tänka mig för socialdemokrater. Hon höll ju en presskonferens också tidigare idag, finansminister Magdalena Andersson, där hon presenterade en nyhet. 20 miljarder till välfärden de närmaste åren, men det är ju pengar som i princip redan är intecknade, eller? Ja, men jag ska ge lite perspektiv på den här summan. LO har krävt 70 miljarder till välfärden fram till 2021. Hon lovar nu 20 miljarder. SKL, Sveriges kommun- och landstingschefsekonom, sa i Rapport klockan 18 att de här pengarna räcker till hälften av våra behov. Och Magdalena Andersson hävdade visserligen att det upprätthåller nuvarande nivå, men inte ens hon ville ge intryck att det förbättrar välfärden, utan det här beror ju på att vi får fler barn som kostar pengar, vi får folk lever längre och kostar därmed mera pengar. Men jag tror att det finns ett antal förklaringar och skäl till att det här utspelet kom nu. Dels så var det tryck från LO, mycket tydligt tryck för att nu måste du faktiskt satsa mera på välfärden. Det tillgodosåg hon nu. Dels så gäller att hinna före Vänsterpartiet, för under den här mandatperioden så har det kommit 10 så kallade välfärdsmiljarder och de tar ofta Vänsterpartiet äran åt sig för, och det tror jag inte Socialdemokraterna gillar. Så nu har de före Vänsterpartiet. Och tredje skälet är naturligtvis att här sätter man press på alliansen. Är ni beredda att hosta upp 20 miljarder?
säger alltså Expressens politiska kommentator KG Bergström, som ni träffar varje kväll här i Almedalen. Stort tack för din medverkan ikväll. Ja, vi ska vända våra blickar ut mot Almedalen, för där står våra fantastiska getingar. De är 5 stycken just nu. Vi ska få betyget, det retoriska betyget på finansministerns tal. Och det är Expressens kulturchef Karin Olsson som har satt betyget getingarna var så goda. En gråtande geting betyder 4 getingar i betyg till finansminister Magdalena Andersson. 4 glada getingar alltså. Nu ska jag hälsa upp på scen civilminister Ardalan Shekarabi, socialdemokrat, och till ordföranden för Socialdemokraternas ungdomsförbund, Filip Botström. Välkomna upp på scen båda två. Ardalan Shekarabi börjar med en kram. Och det var inte vilken kram som helst. Ja, nej, det är bra. Tack, Filip. Jag såg att du kramade om Kristdemokraternas partiledare. Ja, man är stolt som Uppsalabo. Man måste kramas också. Vi ska börja med Filip Botström. Vad saknade du i din finansministers tal? Du, det var inte mycket. Jag var väldigt positivt överraskad. Jag har inte hört Magdalena Andersson hålla så många tal. Men det här var ett ideologiskt skarpt tal då hon lyfte både behovet av att försvara men också utveckla demokratin genom minskade klyftor och ökad sammanhållning. Men inte minst är jag stolt och glad över att hon har plockat upp ett förslag ur SSUs förslagslåda, nämligen mer pengar till välfärden så att vi kan anställa fler i skolan och i sjukvården. Ardalan Shekarabi, du måste sakna Stefan Löfven i Almedalen, eller? Nej, det här var ett fantastiskt tal. Men är man intresserad av det som händer i svensk välfärd ute i kommunerna så blir man ju bara glad när man hör det här talet. Det blir väldigt mycket fokus på välfärden, kommunernas förutsättningar. Hon nämnde personalen i välfärden. Det är inte så ofta som vi har fokus på personalen i debatten, men nu var det väldigt tydligt fokus på personalen och hur de måste få bättre förutsättningar. Och så berättade hon ju om att hon har rökt gulbländ. Blå till och med var det. Blå bländ. Lite överraskad blev man. Ja, det blev man lite grann faktiskt. Du håller om bättre tal än vad statsministern gör. Hon är jättebra talare. Framförallt så märktes det att här svara finns nu det. Då? Nej, jag tänker inte jämföra Magda med statsministern. Men jag tycker att det märktes att det här var äkta engagemang. Och det faktum att hon råkade åka till Östtyskland 2 månader före revolutionen satte igång. Och också satte det i ett större perspektiv av vad som hände med demokratin och rättsstaten i Europa idag. Det tycker jag var oerhört intressant. Det kom en ny väljarbarometer från Expressen och Demoskop idag. Socialdemokraterna 27%. Vad säger du om den siffran, Filip Botström? Ja, den ska öka. Vi kommer ju inte vara nöjda förrän vi har en socialdemokratisk majoritetsregering, såklart. Men det är naturligtvis så att Socialdemokraterna behöver göra ännu mer för att visa Sveriges unga att man menar allvar. Regeringen har gjort mycket bra för att unga ska komma i arbete, för att det ska byggas fler bostäder och för att man ska kunna vidareutbilda sig. Men det är klart att man behöver adressera unga ännu mycket tydligare inför nästa års val. Och därför är det ju bra att man fokuserar på välfärden. För välfärden är kanske det absolut viktigaste för att skapa både framtidshopp men också förutsättningar för Sveriges unga att kunna påbörja sitt vuxna liv. 27% Ardalan Shekarabi. När Göran Persson avgick på valnatten 2006 efter katastrofvalet för Socialdemokraterna, då hade ni 35%. Vi ska upp. Men det viktiga är att vi inlett en resa som går framåt. Jag är övertygad om att vi kommer kunna växa i opinionen. Det finns goda förutsättningar för att vi ska växa. Men det gäller att fortsätta göra det som Magdalena gjorde idag. Att fokusera på välfärden. Det är det folk vill att vi ska fokusera på. Tryggheten. Att koppla också tryggheten i vardagen till vilket Sverige vi ska ha i framtiden. Vilken samhällsmodell vi ska verka för. Så jag tror att det är helt rätt väg. Och jag är övertygad om att fortsätter vi så här, är vi tydliga, då kommer vi också ha förutsättningar att växa som parti. Jag ska också säga att det här var ju en start. Vi i SSU är glada över att finansministern pratar om minst 20 miljarder kronor till välfärden. För det är det som är poängen. Vi behöver fortsätta. Vi ser runt omkring i världen just nu ett väldigt starkt förändringstryck. Inte minst när man kollar vad unga människor vill ha. Och vi socialdemokrater, vi kan aldrig luta oss tillbaka och bli nöjda. Utan vi måste fortsätta visa att vi vill utveckla välfärden mer. Så att jag tror att Sveriges unga var glada och välkomnade beskedet om 20 nya miljarder idag till välfärden. Och vi kommer att behöva se mer detta framöver. Till sist då, vi tittar in i spåkulan nu. Vilka partier sitter i regering efter nästa val? Ardalan Shekarabi.
Det är faktiskt helt omöjligt att säga i det här politiska läget. Så jag tror att det är viktigt att vi inte utesluter några alternativ. För min del handlar det om att vi ska ha en bra samverkan, ett bra samarbete mellan de demokratiska seriösa partierna. Vi ska ta ansvar för Sverige. Vilka partier som sitter i regeringen efter nästa val, det går inte att säga då. Jo då, Filip Botström, han har partier. Jag kan säga att jag kommer göra allt vad jag kan för att vare sig Sverigedemokraterna eller Moderaterna kommer sitta i nästa regering. Men alla andra skulle kunna vara intressanta. Alla andra skulle kunna vara intressanta. Då tar vi upp en av dem. Kristdemokraternas Ebba Busch Thor. Stort tack för att ni kom hit, Ardalan Shekarabi och Filip Botström. Ja, då måste vi nästan börja där. Hallå där, Niklas. Välkommen. Vi måste nästan börja där. Skulle du kunna tänka dig att sätta dig i en regering med Socialdemokraterna? Nej, det skulle jag inte. Hamnar vi i det läget att det fortfarande är en fortsatt minoritetsregering för alliansen i det läget som jag jobbar för, då kommer vi självklart att behöva ha blocköverskridande samtal. Vi kommer att behöva göra uppgörelser, precis som Kristdemokraterna har varit med och gjort i flera viktiga frågor. Försvarsfrågan till exempel, terroröverenskommelsen nu. Men vi kommer inte att medverka till att Stefan Löfven är kvar som statsminister. En snabb recension och analys av finansminister Magdalena Anderssons tal då? Nej, men det är som sagt första gången vi hör Magdalena Andersson i ett längre tal. Och jag tyckte att det var fint att höra lite mer personliga berättelser. Det är inte så vanligt att få höra finansministern så. Men sen var jag ändå ganska förvånad över att hon i delar nästan höll en ganska lättsam ton där hon beskrev de allvarliga problem som Sverige står inför och nästan fick det framstå som lite knepiga utmaningar. Att vi nu har den värsta siffran för långtidsarbetslösa på 10 år, som är den senaste statistiken. Det är inte en knepig utmaning, det är ett allvarligt problem och det är ett välfärdssvek mot de som idag lämnas efter i socialdemokratin Sverige. Det är ingen vågad gissning att du kommer att prata om just detta imorgon. Absolut. Jag tror att många är trötta, inklusive jag själv, på politiker som lovar väldigt runt i valrörelserna men håller tungt när det kommer till kritan. Idag så pratar Socialdemokraterna om satsningar på välfärden. Men de här 20 miljarderna, jag är väldigt rädd över att de kommer att bli det universalsvaret på alla problem. Och det kommer inte att räcka till att bygga bort vårdboendebristen, till att se till att polisen kommer när människor ringer och att vi kapar köerna i sjukvården. Ska vi bränna av morgondagens stora nyhet också då? Vad är det ni kommer med imorgon? Absolut. Kan vi dra upp PowerPointen här nu? Behöver vi bara en tv-skärm, ska vi nog kunna fixa fram det, tror jag. Nej, vi håller för den till imorgon. Men stort fokus kommer att vara kring behovet av att återupprätta ett välfärdslöfte som människor kan lita på. Och det är ett väldigt allvarligt välfärdssvek som vi ser mot framförallt landets äldre. Där många äldre idag inte kan leva på den pension man har. Och många äldre får höra den dagen man är i behovet av ett vårdboende att det finns inte plats för dig. 5000 personer förra året fick höra att de inte hade en plats på ett vårdboende. Trots att han levt ett helt liv, jobbat, betalat skatt. Och det är ett välfärdssvek som heter duga och det vill vi ändra på. Du, jag nämnde ju den där opinionsmätningen som kom för bara några timmar sedan. Socialdemokraterna 27%. Kristdemokraterna 2,6%. Mm. Vad säger du om den siffran? Ja, det är en mycket dålig siffra. Och det vilar ett stort ansvar på mig att den kommande tiden se till att göra känd den nya politik som vi har arbetat fram. Har haft ett ganska stort fokus på internt arbete och förnyelse, att göra vår hemläxa efter förra valet. Få personer vet om att vi är de enda som fullt ut finansierar ett slopande av den så kallade pensionärsskatten. Få vet om att vi är de enda som vill sänka skatten för en vanlig barnfamilj med 1000 kronor i månaden. Och det här kommer vi att fortsätta att lyfta fram och det är mitt ansvar att se till att det blir känt. Vi ska strax prata med dem som grundade alliansen en gång i tiden. Din företrädare Göran Hägglund är en av dem. Till sist, Ebba Busch Thor, vad har blivit bättre sedan han lämnade politiken? Nej, men jag hade ju den stora förmånen att jag kunde bygga vidare på ett otroligt tungt arv när det kommer till just äldreomsorgen och sjukvården. Och det är väl det som har blivit bättre, att jag har kunnat få lov att bygga vidare på det och jag kan presentera reformer som inte handlar om att i grunden överhuvudtaget börja prata om valfrihet, utan hur vi kan utveckla den och se till att möjligheten att påverka sin egen vardag gäller fler. Stort tack för att du kom hit. Vi hör dig igen imorgon på den där scenen. Yes. Det har blivit dags att ta upp kvällens panel då. Jag är glad över att kunna konstatera att vi nog har Almedalens tyngsta panel.
Jag säger välkomna upp till grundarna av Alliansen. Lars Leijonborg, Maud Olofsson, Göran Hägglund. Fredrik Reinfeldt, han är inte här, men det är Filippa Reinfeldt. Jag säger välkommen upp till scen till henne också, trots att hon kanske inte grundade Alliansen. Välkomna allihop. Ja, vi ska börja med det faktum att det är Socialdemokraternas dag. Vi har just hört talet ifrån finansminister Magdalena Andersson, och nu är vi några stycken som har recenserat det. Men Göran Hägglund, vad säger du? Jag tycker det är ett välskrivet tal och ganska personligt. Jag tycker att som hantverk betraktas så är det ett mycket bra arbete som är utfört. Men jag saknar förstås några saker. Filippa Reinfeldt, vad säger du? Nej, men jag kände så här att här kommer en person upp med ett partiledartal skrivet i handväskan, men levererar ett skatteministertal. Men framförallt med fokus på höjda skatter. Maud Olofsson, kort recension. Jag tyckte hon började bra. Jag tänker att det här blir personligt och med engagemang. Men sen tycker jag i all den här beskrivningen av Sverige så tappar hon ju bort alla de klyftor och problem som finns i landet. Och jag tänker att det lät ungefär som Göran Persson 2006 när man inga problem fanns. Och vi pratade om utanförskapet. Lite grann den känslan fick jag. Håller du med Maud Lars Leijonborg? Det gör jag. Jag blev lite chockad att segregationen, bristen på bra integration spelade så väldigt liten roll. Det tror jag gör att många människor inte känner igen sig. Hon har ju ändå en ganska tacksam situation eftersom vi har en kraftfull internationell högkonjunktur som ju gör att ekonomin i Sverige för närvarande är bra. Men sen hennes så där, beskrivningar om bakgrunden var ju ganska hårresande. De senaste dagarna har vi pratat en del om Stefan Löfvens utevago. Var det smart av honom att inte åka hit, Göran Hägglund? Jag tycker inte man måste åka hit. Men jag tycker att man ska tänka igenom argumenteringen. För att nästa år kommer han ju vara här av allt att döma. Och då faller vi tar ju micken där. Då faller så. Ju den argumenteringen han använde i år. Alltså att han skulle ut och träffa vanligt folk så att säga som inte är här. Nästa år kommer han att vara här och då blir det lite platt med det argumentet i alla fall. Maud Olofsson? Jag tycker det är lite uppnäst och lite elitistiskt att argumentera som han gör. Han åker runt och så träffar han folk, men han har ju envägskommunikationen där liksom påhejade socialdemokrater står där och applåderar och så vidare. Här har han ju faktiskt möjlighet att träffa människor med alla möjliga åsikter och bakgrunder. Och det är det som är tjusningen med Almedalen. Att hit kommer vi och på en ganska hög nivå kan vi få diskutera samhällsproblem och fördjupa oss i det från olika delar av samhället. Om inte han vill vara med och diskutera det så är det hans val. Men kom inte och säg att det här inte är demokrati, det som pågår i Almedalen. Är det viktigt att statsministern är i Almedalen, Filippa? Ja, men jag tycker det. Och jag tycker i grunden att det är lite tråkigt. Och det finns ju otroligt många människor som tar sig just till Almedalen för att prata om de här viktiga frågorna, de stora utmaningarna, hitta de moderna lösningarna på de problem Sverige står framför och har framför oss. Och jag kan tycka någonstans att det är lite, om man har möjlighet att ta sig hit, så tycker jag att det är lite nonchalant att inte någonstans. Och här har vi pratat i otroligt många seminarier och möten i Almedalen i år som handlar om vart välfärden borde ta vägen. Och då pratar Magdalena Andersson här idag om 20 miljarder nya kronor. Och så parallellt i nästa mening så pratar de om nostalgiskt om att röka blå bländ och dricka lättöl. Jag hörde ingenting om digitalisering, ingenting om demografiutveckling, ingenting om att satsa på medarbetarna inom svensk hälso- och sjukvård och hur vi ska få en vård som täcker från Malmö till Kiruna. Och jag tycker kanske att statsministern borde tagit tillfället i akt och vara här och berätta vad han faktiskt vill. Vilket ledarskap han skulle vilja se för Sverige framåt. Lars Leijonborg, var du alltid här som partiledare? Inte riktigt. Jag hoppar över något år jag också faktiskt. Men för att svara på en fråga du ställde till någon tidigare, till Ardalan tror jag. Det var väl rent tekniskt faktiskt ett bättre tal än vad Stefan Löfven förmodligen hade hållit. Så i den meningen var det väl bra att de bytte. Vi lämnar Socialdemokraterna för en stund där då. Nu ska vi prata lite om Alliansen. Men får jag säga en sak som verkligen fattades i det här talet? Det är ju det här, hon räknar ju upp alla utgifter. Det var liksom det ena efter det andra. Så tänker jag, men när kommer det här och de som ska skapa resurserna? Mm. Och då sa hon så här, ja, företagarna ska ha rimliga skatter, punkt.
Jag menar, om man inte förstår hur resurser skapas, att det är företagare av kött och blod som anställer människor och skapar skatteintäkter till den här välfärden, och inte bemöda sig om att diskutera det överhuvudtaget, så liknar man ju närmast Vänsterpartiet, för de har ju exakt samma sedelpress när det handlar om att dela ut pengar till ditten och datten. Får jag flika in en sak ytterligare som alltså jag vill att politikerna ska föra en begåvad dialog med medborgarna. Och då bör man ta tillfället när man har tillgång till de stora scenerna att faktiskt presentera det som är problem. Till exempel resonera om integrationen, om att så många människor står utanför arbetsmarknaden under så lång tid och vad vi kan göra åt det. För att människor vill ju höra att politiker adresserar de faktiska problemen. Och sticker man huvudet i sanden som strutsen, då är det klart att människor kommer att söka svaren någon annanstans. Och där tycker jag alla anständiga politiker har ett ansvar att bedriva det där begåvade samtalet med medborgarna. Det bygger demokrati. Då så. Ja, en kort till då. Det var jätteviktigt, därför att hennes tema var ju demokrati. Men alla undersökningar visar ju att svenska folket misstror politikerna. Och jag tror ju att skälet just är det där. Att de som nu är... Vi var väl inte alltid så superbegåvade. Men vi försökte ändå. Vi gjorde vårt bästa. Fast det var väldigt olika då. Men som sagt, jag tror vi hade ambitionen att ändå föra ett, i ditt fall, någorlunda intelligent samtal. Och jag tycker inte att Magdalena riktigt levde upp till ett intelligent begåvat samtal. Nu kom vi i alla fall in på Alliansen, och det är jag tacksam för. För 13 år sedan då badade ni inte i badtunna i Högfors, men ni bildade Alliansen. Göran Hägglund, hur mår Alliansen idag? Man bör använda väldigt mycket tid till gemensamma tag, för jag tror att det går att återuppväcka den känsla som fanns inför valet 2006 och inför valet 2010. Men då måste man presentera en hel del saker tillsammans och visa att man vill och att man kan. För det finns ett utrymme och väldigt många människor som längtar efter en allians som tar för sig. Socialdemokraterna vill inget hellre än att splittra Alliansen. Kommer de att lyckas, Filippa Reinfeldt? Nej, jag tror inte det. Jag var då inte med och inte badade den här badtunnan för 13 år sedan. Då var jag hemma och stekte falukorv till en 4, 9 och en 11-åring. Men jag ska säga så här. Med de utmaningar som vi står inför idag och med den brist egentligen på framtidsvision som presenteras och med de icke-lösningar på de utmaningar som finns från regeringens sida och samtidigt de bra samtalen som jag upplever utifrån egentligen när jag pratar med mina gamla goda vänner och med nya goda vänner och så finns det en enorm potential och ett ledarskap och en möjlighet för Alliansen att faktiskt kunna kliva fram och se till att Sverige egentligen tar den position som vi borde ta också framåt och kunna fortsätta och se till att leverera, inte minst på välfärdsområdet. Det finns de som menar att sprickorna i Alliansen aldrig har varit större än vad de är idag. Är det en korrekt bild, Maud Olofsson? Ja, men man hoppar ju inte högt varje dag när man ser Alliansen. Men jag håller med Göran att det finns ändå en grundläggande formel för hur vi löser våra gemensamma problem. Och jag tror att det där sitter fast ändå från den tid som vi höll på. Vi har lärt oss att förhandla, vi har lärt oss att kompromissa. Och man vet också att man dör inte av att kompromissa. Sen tror jag också det här att idag är vi i ett läge där människor upplever väldigt stora och omfattande problem. Och om man inte som politiker ser det och sätter ord på det och också ger en väg framåt, så riskerar vi ju att hamna väldigt farligt till. Jag jobbar i svensk besöksnäring idag och vet att vi bidrar till integrationen genom att vi har 37% utlandsfödda i vår näring. Vi skulle kunna växa hur mycket som helst därför att besöksnäringen växer. Och vad gör regeringen då? Jag höjer skatten på att anställa. Och jag tror att Alliansen har ett jätteansvar att adressera de här frågorna och också ge lösningar och ge hopp om att ja, vi har det bekymmersamt nu. Det är jättesvårt och besvärligt för oss. Men om vi gör de här sakerna, tar oss steg för steg framåt, så kommer vi att hitta en lösning.
Och jag tror människor längtar efter det ledarskapet. Och jag hoppas verkligen att Ebba och ni andra tar er samman. För det är ont om tid. Det är bara ett år kvar till valet. Så ni måste skärpa er i få ihop det där. Lars Leijonborg, var det bättre för? Ja, definitivt. Ja, ja, men om vi vill att politikerna nu ska säga sanningen så kan väl vi göra det också. Mm. Om frågan är hur är läget i alliansen, jättedåligt. Det är ju uppenbart att de är djupt, djupt oense. Så jag vet inte riktigt hur det ska gå. Men jag håller med om att för Sveriges skull... Är du bekymrad? Som väljare, som när jag ser samhällsproblemen, så önskade jag att det fanns en berättelse om hur ett bättre Sverige kunde byggas. Och just nu ser jag inte riktigt att de gamla allianspartierna har det. Säger alltså den gamle lejonkungen. Exakt. Ja, bra. Bra sagt. Jag ska inte kalla er för föredettingar, men ni har ju alla lämnat partipolitiken på riksnivå i alla fall. Och på landstingsnivå, men du finns med på fullmäktige nivå. Ja. Så är det. Händer det att du längtar tillbaka, Maud Olofsson? Nej, och jag är så himla glad att jag inte gör det. Därför jag var rätt osäker när jag slutade om jag skulle göra det eller inte. Det vet man ju inte. Men jag kände mig så färdig med detta. Jag är så oändligt tacksam över att jag fick de här orden. Och i backspegeln, när man tittar på det här med alliansbygget och Högforsmötet och alla de här kompromisserna som vi gjorde, allt det här förberedelsearbetet vi gjorde, hela regeringsarbetet, det är ju politisk historia. Och jag är väldigt glad över att ha fått uppleva det. Men det är också väldigt skönt att lämna det här och kunna jobba med samhällsförändring och samhällsförbättring, fast det är från en annan position som jag nu gör då i näringslivet. Men Göran Hägglund, han skakar på huvudet. Han vill tillbaka. Varje dag. Ja. Nej, jag säger som Maud att när man var på väg att lämna, då visste man. Alltså man kunde ju säga så här, nej nu är det färdigt. Men hur blir det egentligen? Och för min del kan jag ärligt säga att jag är otroligt glad och stolt över att ha fått vara med. Jag har lärt mig ofantligt mycket, har fått vara med om enormt spännande saker. Jag ångrar inte en dag i politiken, men för min del så det var färdigt. Jag längtar absolut inte tillbaka. Och det finns så mycket spännande jag ännu inte har gjort, och det ska jag göra. Till exempel bada i badstunna. Det vågar du inte. Jag vet inte ens om du har någon. Har du en badtunna? Jajamän. Okay. Så får Villa komma och bada. Okay. Och då kanske vi får tillbaka paparazzina till Högfors. Absolut, jag garanterar. Det vore något. Ring mig innan. Har du badat själv? Ja. Den där tunnan. Absolut. Men jag har ju saknat dig. Det är dags att avrunda, tror jag. Nej, inte riktigt än. Men de borde kunna komma och kolla tallarna. Ja, absolut. För det är ju faktiskt så att Hägglund här, hans tall, den växer så det knakar. Det är inte en älg som har varit på den. Inte en råtta, ingenting. Det är bara rakt upp så där. Lars och jag och Fredrik, vi har fått såna små törnar under årens lopp. Men nu är vi faktiskt ungefär 5 meter höga. Vilken tall är den som inte lever längre? Alla lever. Alla lever. Alla lever. Till och med Jan Björklund där bak. Hur kommenterar man det? Du, Filippa då, längtar du tillbaka? Jag trivs fantastiskt bra med det jag gör idag. Och egentligen skulle jag säga att jag tycker, nu fick jag inte den frågan precis, men egentligen skulle jag säga att jag tycker att det är för få som växlar mellan näringsliv, organisation, Sverige och politiken i olika riktningar, för det berikar så otroligt mycket. Jag fyllde 50 för ett par veckor sedan. Jag tror du gratulerade mig då, Niklas. Säkert. Och, ja, säkert. Och jag drömmer ju precis som alla andra säkert här att få jobba i minst 25 år till om det är möjligt. Så vad jag ska göra om 15 eller 20 eller 5 eller 7 år, det vet jag inte riktigt. Men om det är någonting som jag ibland kan sakna lite grann från politiken, så är det kanske det här debatten och nerven och att faktiskt få vara med och ännu mer påverka eller tycka till om. Det kan man göra lite grann i näringslivet, och på ett sätt är näringslivet enklare därför att det går lite snabbare. Men jobbar lite smartare kan jag tycka än vad man gör i politiken. Det går lite fortare, våra medarbetare har ett större och närmare inflytande och närmare till sina chefer på något sätt än vad man har i offentliga. Men debatten och nerven, den kan jag sakna ibland, men jag kan ju få den lite till livs så här också genom att träffa mina gamla vänner så här. Men om Moderaterna i närtid behöver en ny partiledare, då är du snabbfotad och skulle kunna kliva på.
Nej, det är inte aktuellt. Det är inte aktuellt. Jag har ju redogjort i kvällens program för den väljarbarometer som kom idag. Vi kan väl dra siffrorna lite snabbt. Hur det du behöver inte känna dig tvingad. Jag har ju redan redogjort då för Kristdemokraternas siffra, så vi kan väl börja där då. Jag säger att det var bättre förr. 2,6%. Du var där nere också någon gång. Absolut, det var jag. Och det var det i början. Och det tar tid att bygga förtroende. För människor lämnar inte gärna sitt förtroende eller markerar sitt förtroende för en person eller ett parti där de inte riktigt känner igen sig. Så att det behöver gå lite tid. Man behöver visa upp olika sidor av sig. Och så kommer det där förtroendet också. Moderaterna, 15,7%. Mm. Finns ett gammalt talesätt som säger krisutveckling. Så det är klart att vi är på väg uppåt alldeles nu, strax imorgon. Det borde ju då rimligen innebära att Maud Olofsson är lite bekymrad eftersom Centerpartiet ligger på 11,9. Är det rätt att toppa laget 1,5 år före ett val? Ja, men jag tror Annie Lööf har rätt inställning att det här är inga resultat förrän det är ett valresultat. Och man får inte bli högmodig i det här sammanhanget utan jobba på strategiskt som hon och partiet gör. Jag tycker ju att vi har gjort ett grundjobb. Faktiskt började under min tid och som har förvaltats väldigt, väldigt bra utav Annie Lööf och den ledning som är nu. Och jag tror att man har byggt förtroende och tilltro till partiet. Och sen är det också så att vi är en tid där förslag som partiet lägger passar också i den här tiden. Men de har varit väldigt duktiga och jag tror att Centerpartiet kommer att gå väldigt bra i nästa val. Centerpartiet är ju 3 gånger större nu än när du lämnade. Hur kan det vara din förtjänst? Nej, men jag tror man måste förstå att när jag tillträdde så var vi ju där på 2% och vi skulle åka ur riksdagen och alltihopa. Vi gjorde ett gediget jobb för att fundera över vad var Centerpartiets roll i svensk politik. Och vi ställde oss faktiskt frågan, behövs Centerpartiet? Och utifrån det så jobbade vi med värderingar och vad det var som var viktigt för just Centerpartiet. Och la grunden för företagspolitiken, miljöpolitiken, landsbygdspolitiken, öppenhetspolitiken. Och vi gjorde oss regeringsdugliga med alliansen. Nu har Annie och hennes gäng förvaltat det på ett bra sätt och breddat partiet, vilket också gör att vi kan bli större. Liberalerna, de får en kanske oväntat hög siffra i den här väljarbarometern, 6,7%. Den är åtminstone betydligt högre än vad Liberalerna har haft i de senaste mätningarna. Ändå inte statistiskt säkerställd siffra, ska vi säga. Hur går det för Liberalerna? Och vem är partiledare för Liberalerna när vi möts i Almedalen nästa år? Vad skönt att jag har lämnat partipolitiken, så jag behöver inte... Så nu kan du ju hålla på en av dem utan problem. Det skulle jag kunna göra, men jag gör inte det. Du gör inte det. Vad säger du om utvecklingen i partiet då? Är det problematiskt att man har... Du hörde inte riktigt. Jag har lämnat det där. Nej, jag försökte. Vi brukar avsluta de här programmen på samma sätt varje år. Även i år ska vi be våra gäster om det bästa Almedalsminnet. Och flera av er har varit med i det här programmet tidigare. Och då vill jag att ni nämner ett nytt minne den här gången. Om ni nu kommer ihåg vad ni sa förra gången. Nej, det gör ni ju inte. Kommer du ihåg vad vi sa förra gången? Möjligen känner jag igen historien. Vi börjar med Lars Leijonborg då. Ditt bästa Almedalen-minne? Ja, det var ju väldigt dramatiskt där 2006 när vi skulle komma överens om fastighetsskatten. Vi hade ju sagt att vi skulle ha presskonferens dagen efter, men det var väl vid midnatt. Exakt klockan 12. Klockan slog faktiskt i kyrktornet. Ja. Vid 12 när vi tog varandra i hand. Då. Klockan var slagen. Ja, det var det verkligen. Ja. Det minns du. Det var ett minne. Ja, men Göran Persson har ju sen recenserat och sagt att det var då alliansen vann valet. Så att på något sätt så var det där väldigt spännande och dramatiskt. Maud Olofsson, du får varken säga samma eller det du nämnde sist. Vad nämnde jag sist? Nej, jag minns inte. Nej, men jag har ett sånt där roligt minne. Jag kommer ihåg att jag sa att vi ska gå från att vara matade fågelungar till att bli ivriga bävrar. Ja, det var nog det var du nämnde det? Sist. Ja, men det var ju jättebra då i så fall. Ja. Ja, men grejen var ju det att jag ville ju symbolisera den här ivrigheten som vi faktiskt behöver ha i vårt samhälle för att förändra och förbättra och förnya. Och jag kommer så väl ihåg alla journalister som tycker, men vad är det för idiotiskt
vilka saker som hon säger. De förstod absolut ingenting. Men sen kom jag hem till Övik på sommaren där och så gick jag på stan där. Och hur mycket folk som helst kom med. Så klokt du sa. Vi förstår precis vad du menar. Och det där blir ju... Rolf hade ju varit där dagen innan och förklarat för alla vad du menade. Det var väl... Förmodligen så. Tack. Filippa, ditt bästa Almedalen-minne. Ja, det är lite svårt. Egentligen så tror jag att de bästa minnena finns framför oss. De kommer att komma. Så jag tror inte att jag är där ännu. Jag är lite svårt att recensera. Men annars måste jag hänga på Lars där. 2006 var magiskt. Det låg ett regeringsskift i luften. En hel valrörelse som handlade om utanförskap och hur vi skulle vända detta. Och sen kom fastighetsskatteutspelet mitt under Almedalsveckan. Det var en fantastisk vecka. Sen var det kul, ska jag bara säga. Det var kul att vinna DJ Battle, det första någonsin. Jag var där. 2009, du var där. Och du vet att om 2 år så är det 10-årsjubileum. Och då kanske, vi kanske ska vara med. Vi kanske ska... spela plattor. Det är ju DJ Battle här i Almedalen nu ikväll. Om sisådär 2 timmar kommer ett antal politiker att stå på scenen här nere. Så jag tror de bästa minnena kommer ligga i journalister. Ja. Men inga statsråd har vi förstått. Nej, inga statsråd har vi förstått. Göran Hägglund, ditt bästa minne som jag minns du vad jag berättat tidigare? Nej, det är väl inte det bästa, men det är i alla fall tydligast kommer ihåg. Det är ett av de första åren här när jag skulle tala. Kristdemokraterna hade haft riksting i Skövde. Jag åkte hem runt Bankeryd, åt någonting, packade om bilen, körde ner till Oskarshamn. Och precis när jag körde förbi skylten där det stod Oskarshamn så insåg jag att jag hade glömt alla kläder hemma. Och det var en lördag och så skulle jag åka färja och kom hit sent på lördag kväll. Och fick jaga upp någon kristdemokrat här på ön som jagade upp någon som ägde en klädbutik som öppnades på söndag morgon. Som gjorde att jag kunde gå in och köpa en ny kostym och använda den på kvällen här. Det var ett bra minne. Jag minns det också, för det var jag som skrev artikeln i Expressen och intervjuade dig om det. Stort tack säger jag nu till alla er som har tittat, till er som har samlats här i Skandias trädgård och framförallt till min panel. Lars Leijonborg, stort tack. Maud Olofsson, Filippa Reinfeldt och Göran Hägglund. På återseende nästa år hoppas jag. Och på återseende imorgon kväll till er som tittar.